Ja, tack så mycket Christer. Jag hoppas att tekniken nu kommer att fungera, men annars så vet jag ju att ni har bra teknisk support här i form av Peter som kan fixa till det. Ja, som ni hörde så heter jag alltså Sverre Berglund och jag är tandvårdschef här. Och tyvärr hade jag inte möjlighet att vara med på er fest. Som ni kanske vet så är jag på en annan fest, den äger rum i Stockholm, och nu fick jag möjligheter att hoppa in i SVT:s TV-studio här för att vara med på ett litet hörn. Förresten så ser jag väldigt snygga ni är allihopa i era fina kläder. Ja. Jag tycker själv att jag har snofsat till mig lite grann. Hörni, jag vet att ni har mycket på programmet den här kvällen, och jag vill önska er lycka till och ha en fortsatt trevlig kväll. Och innan jag ger mig ut i dansens virvlar så vill jag önska och utbringa en skål tillsammans till Alfred Nobels ära. Så kära vänner, ha det så kul ikväll nu. Skål allihopa. Skål. Lycka till på kvällen och ha kul. Det tänker jag ha. Hej då!